visa på Rambo. Hallå, välkommen till Lucky Islands. Figgen och Kimmer med oss idag. Vad fan är det för kaktus att den här banan är? Nu. Nej, men vad är det här? Sluta! Jag hatar det här spelet. Möte. Det tredje matchen, jag kastat två matcher för att bara gå så jävla dåligt. Unlucky ass. Alltså jag står här, han kommer inte åt mig tror jag. Typ. Ja men du, smuttbulle! Ja det var ju trevligt. Kan du mörda henne? Alltså han når mig ju inte. Nej. Så... Men har du lagt lava här nere Figgen? Men för helvete Figgen. Jag tog bort lava. Alltså, nej men sköt erat så... Ja okej, precis. Ja men det är bra. Jag fixar lite mat åt alla här. Jag har fem matare faktiskt. Jag fick den turen i livet. Ja. Jag hatar matare. Hette att bli matad? Ja. Nej men vi körde två matcher innan. Den första matchen kommer jag inte ens ihåg vad som hände, men jag ragequittade. Och i den andra matchen så fick jag kylker som slängde upp mig i luften. Och jag kunde inte göra någonting. Tills jag hade ett halvt jätta kvar av alla kylker som sköt på mig. Varför är han bäst med mig för? Men fick jag en elitra? Jag hittar alltid elitra till dig. Ja, snällt. Jag ska göra braxer. Nu vet inte jag om han är efter er. Nej, han är efter mig fortfarande. Nej, han stirrar alltså, lite på mig. Ska jag stå och slå ihjäl honom med hand när han har massa armor? Men om... nu blir jag poisonerad. Jag tänkte att jag ska slänga mitt diamantsvärd på dig. Okej. Okay. Nej, nu går han! Wow. Okej, okay, kasta. Okej, okay, bra. Och så får du fortsätta med ditt ut som du vill. Oj. Där har vi Blaze. Åh, tratt. Nej, men, du kan inte stå kvar. Nej. Okej, okay, här. Så, och sen... Så. Och han tittar på mig. Han är ful. Alltså. Jag ska ta hand om honom. Titta där, nu massa lucky blocks. Ooh. Och armor, den här armorn är min. Ja, ta den du. Tack. Jag vill gärna ha mitt svärd dock. Ja. Ta den lite. Ta den. Alltså, vad är det här för spel? Åh, gud. Nu, okej. Okay. Så, tack för svärdet. Ja, tack själv tror jag. Det blev en vanlig gris av honom alltså. Nej. Kan det försvinna? Eller? Jag vet inte, det kommer en gris. Ah, järnblock. Ja, ah, det blev en gris av han! Ja, för det kom en blixt på han! En blixt från blå himmel då? Det var blixt från järnblocket. Jaha, som gjorde grisen till en supergris. Ja, nu är det så då David. Har du något pickaxe eller någonting? Nej. Det här, allt du ser är det jag har. Allt som solen rör vid. Allt som solen kan man rida på den här. Nej. Alltså ni, jag hatar er. Jag har haft en dålig dag idag, okej. Alltså jag har stått hela matchen och så jag har stått där och tagit tur med den jävla fan alltså. Och sen kommer det igen. Och nu är han grisarg här. Ja, Figge. Ja men ja, vi fixar pickaxe. Jag hittade en blaze. Vad hade jag? Frozen shot på? Ja, jag kommer över. Blöjsucken. Alltså det här spelet. Ja, det här spelet idag alltså. Ibland så alltså. Ja. Men nu känns det bra. Nu har vi besegrat våra största fiender. Mm. Och Figgen är het. Ja, Figgen har snart ska man säga då. Segrat sig själv. Jag vill att den här blazen ska komma in så man kan mörda den. Men det vill inte han. Har du mat för Figgen? Nej, det har jag inte. Där. Tack så mycket. Nu är jag två järnblock. Du, sluta mucka grisen. Ah, jag mördar den. Kim, vart är du? Jag är kvar. Okej. Okay. För att jag hann ju inte göra någonting. Det är kaos här. Vi har folk från två sidor som vill mörda oss för att vi är YouTubers. Ja! Det är så man vill leva livet. Så jag går tillbaka nu. De vill skjuta och spränga mig. Ja, de skjuter jättemycket pilbåge här. Så nu håller jag... Ja, nu har jag förlorat liv. Här, David. Mm? Här, så. Du får den då. Och sen den då. Yes, tackar, tackar! Och sen Figgen då. Hjälp! Mamma! Vi står kvar här, det här blir bra! Ta den där. Tack så mycket. Och sen har du den här de behöver laga någon dag. Ha, splash potion! Take that! Jag vet inte vad det var för någon. Hjälp! Jag har grappling hook bow. Nu skjuter de andra på dem, så det är bra. Så de får ta ut varandra helt enkelt. När det står två stycken från varsin sida och glor på en, då är det inte bra. Nej. Nu dog båda, bra. Okej, okay, så den där har fortfarande pilbåge och jättemycket grejer kvar. Men jag hoppar... det är hål här! Ja, vi vet. Så. Tack. Okej. Okay. Ligger grejer. Ja, ta massa grejer. Och så dela brodligt och sysseligt och allt det där. Ja, precis. Vi har nio diamanter så jag går tillbaka igen och craftar. Det är bara han kvar ju. Ja. Men ändå, vi kanske behöver lite armor på vår resa. Figgen, har du diasvärd? Nej. Nej. Oj, vad mycket grejer jag har. Sharpness svärd.
Har du böxer, Figgen? Det har du. Ja, det men har du ska få ju andra böxer. Ja, nej men nu ska vi köra. Nu ska jag klä på dig. Jag räddar upp mina slimes här. Ja. Ta det lugnt. Fast jag har grappling hook. Jag kan inte en del! Vadå? Vadå? Du plockar upp grejerna! Det kommer till! Han har så mycket skit! Jag fryser han! Freeze, mothertrugga! Här då, Figgen. Ta dina byxor. Ja, nya byxor, vad trevligt! Jag har froffpaff, froffra. Froffpaff? Ja. Sånt är livet. Så. Jag spektrar Arov om någon vill ha. Jag har frozen shot. Pow, pow! Nej. Du fick dem. Ja, tack. Tack ska du ha. Det fick jag där, ja. Hur fan gör vi det här? Ja, du har skjutit iväg en bro i alla fall, ja. Ja, och slimes sköt jag. Nej, men åh! Det var så här grappling hook bow, alltså. Du har det. I hit him! Eller vad säger jag? Aj, han skjuter ju! För bövlar. Nej, men det här är smusk. David just räddade ju. Du, tar dem till hörnet! Figgen! Ja, jag lever! Jag lever, mamma! Nej, det här kommer inte gå. Jag vill inte gå av med... Nej, vi tar en annan väg. Ja... Ah, idiot! Nej, jag fick inte bevittna det där. Dom i huvudet får man... Det var jättekul. Nej, jag blir ledsen i ögat. Det var så jätteroligt ut. Nej. Nu är inte jag med dig, Kim, för du jag hade ju sån där grej. Så jag ska försöka hitta en annan väg över, men jag har liksom inga block att bygga med. Och det är så. Bo. Han står där och är, liksom. Ja, det är så de brukar göra. Men han har sin TNT-wand, så han försöker ju liksom TNT sönder allt. Ja, ja, det är ju TNT och skjutgrejer som han kör med, så det får han göra. Primitiv stridsteknik, må jag säga. Ja. Du får smyga runt här nu! Spindelapan säger att någon måste inte dö. Men du måste inte dö. Jag måste se. Ja, ja. Bara för att du ser dem. Jaha, jag dör att jag ser en youtuber. Jaha. Okej, okay. Ja, jag läste, har inte läst i chatten ens. Kim, du har ett lackeblock i den tratten du är i. I tratten? Han ser ju dig när du tar det. Men, bara så du vet! Det är uppe i tratten. Tratten? Kam, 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 kam. Ja! Men jag tror han är på väg till mig nu, kanske. Ja, precis. Om du är där och han attackerar, så... Tyvärr. Nu försöker han smyga över här. Vad fan jag? Jag är rädd. Lucky bloke, ska vi ändå? Fan vad kul! Kom igen, Jimmy! Hej! Hej! Hej, Kim! Åh, då är jag kvar. En mot en. Nu är han kaxig, nu är han kaxig. Nu är han cool, alltså. Ja, han har nu mirag, kommer han, ja. Nej, då. Nej. Ta den här, du! Där! Oj, vänta, ja! Ja! Oh! Nice! Så jävla pound! Den där potatisen, alltså, den har ju varit till hjälp många gånger. Potatis. Gud vad snyggt! Ja, potatis i ryggen, alltså. Och så var vi inne på ork! Ja. Den härliga karta! Men hur ser han ut som är i vårt lag? Han ser jättekonstig ut. Ja. Ja. Vad ska man beskriva det där som? Det är ju... En gris. En tratt! Jag tänker mig Ganon i Zelda, typ. En tratt var också bra. Nu brinner det här. Jag hörde brinner. Nej, men zombie! Ful är du! Så klig. Nu springer killen efter mig. Yes, sir. Ja, det gör han. Är ni bästisar? Ja, vi är bästisar. Men går det bra, Kim? Nej. Nej, men spring bort bara. Spring bort. Bow. Vi tar dem där sen när vi har fixat svärd och så. Men det kommer vara jättejobbigt för efter oss hela tiden. Jo, säkert. Vovi! Mr. Vin, Vovi! Ja, jag måste hitta trä. Det finns ju överallt. Mr. Lova, Lova. Lova. Mr. Lova, Lova. Så. Men Mr. Fantastic. Eller Bombastic. Nej! Vad gör du? Trillar du ner? Det var ju den. Är du död nu? Nej. Inte idag! Hårdfiggen. Ja. Finns det tål så vet man att figgen finns där. Är det någon som gillar att ramla ner i hål, då är det figgen. Ja. Och Jinx! Ja! Jinxhål, eller vad brukar jag säga? Ja, precis. Min hund fick att jag jinxhål nu. Vad sa du, sa du? Jinxhål fick min hund. Jaha! Okej, jag har inte varit där uppe. Kim, har du varit där uppe? Nej.
Nej, jag har mina egna problem. Du har egna problem. Nej, men de snuskar, David. Nej, de håller på att föröka sig. Okej, jag kommer. Och då blir de så här inte järniga. De jävlarna. Ja. Bli järn för fan. De blir ju inte det, de som förökar sig i. Nej, men jag slog min hund. Ja. Jag har ingen meat för den kastade ut. I know the feeling alltså. Men hunden slog. Bra, hunden beten. Fick du järn av den där eller? Nej. Nej, precis. Men jag vill gärna ha, så jag kan göra en pickaxe. Jag kan ta den här järnen. Oj, vad händer nu då nu? Nu blev jag baby. Blev figgen korrupt i hjärnan här? Ja. Blev. Där har jag någonting jag vill ha där uppe. Lucky blocket jag vill ha. Ja. Innan någon annan tar den. Jag tycker det borde vara en oskriven regel att ifall man ser att någon är på väg till ett lucky block, då ska man inte springa före. Nej. Men ändå så är det så i det här spelet. Ja. Det är så mycket som ska vara rättvist, David, men inte är det. Är det så? Livet, ja, till livet. Exempel. Oj. Fick du på väg över? Eller? Löner. Nej, jag byggde över till en av... Jiggs hål! Du död, han hoppade ner, men han hoppade ner i... Han stod, han bara, nu ska jag gå ner här i elden. Det är inget, alltså eld är ju skönt att stå vid, så nu går jag rakt in i elden, tänkte han. Mm. Och sen brann han upp. Så nu har inte jag något jinxhål längre. Jag hatar när du vill ha den jinxhål, okej. Okay. Ja! Jag tror du fick ditt lackerblock, jag bara, aha, okej. Okay. Kim, kan du se mig nu? Kim, kan du se mig nu? Ja. Ingen ser mig. Jag är ett par byxor! Vad är det byxor? Byxor med bröd. Över här till mitten. Så oh yeah! Ah, yes, the tratskaft. I on my way to go over with the trat. Yes, ish, come over also with the trat scaff. TNT one, tackar vi för. We are in the middle. Me and Figgen are the best friends forever. Wow, häxa. Nej, det... Men dumma häxa, ful snusk, snusk. Oops, sorry. Är du häxeful? Ja, nej, inte jag. Men hon är. Vart är alla? Ja, jag vet inte. Det är ingen som har gått in till mitten än, va? Det är bara vi här. Det känns inte som det. Vi borde det... hålla oss ihop. Jag är jädd. Ja, jag har massa järnblock och sånt att erbjuda till härskapet. Oh. Som är mina vänner som då kanske vill ha bättre armor. Så att vi kan vinna det här spelet. Okej. Okay. Det var roligt. Det låter bra. Har vi någon verktyg? Jag har verktyg. Har du? Det finns järnblock lite överallt. Jag är doktor. Eller så när man... Har vi någon doktor här? Jag är doktor. Jag är doktor. Det var det jag tänkte. Kändes som sån tillfälle i livet. Och min dags att glänsa. Min dags att glänsa. Jag orkar inte där. Någon skrev till mig i kommentarsfältet att om man kastar potion one på sig själv, då är den bra. Om man kastar den på andra, då blir den dålig. Nej. Men så är det inte. Nej, jag, i alla fall den experien har inte jag, så det ska jag säga dig. Ja, den blir varje gång man kastar. Så nu är den grön, då blir den dum. Och nu är den röd, då blir den snäll. Här då, du är snäll. Så bara, det... Smä. Åh, oh, titta där. Och sen, figgen ska också få. Oh. Om du är intresserad, alltså, ha gärna. Men det är jädra häxetratt här som flyger får, runt och du får komma skrattar upp åt mig. Här uppe då. Oj, om du skrattar åt mig, Kim. Ja, men då får du säga till rektorn. Ja. Jag säger till rektorn. Ja. Ifo! Häxan skrattar åt mig! Det är jag som är rektor. Nej, jag ska... Jag är både doktor och rektor. Det var ju dig jag sa till för. Har man någon rektor här? Har man rektor i huset? Det är jag som rektor. Okej, jag har en chestplate. Men alltså, vart är alla? Jag vill ha en trä. Ge mig en trä. No. Är det smart? Ska jag lösa allt åt er? Jag är både rektor och doktor och ger er liksom järn. Men jag får ju bara såna här fula grejer. Vilken är du där uppe nu? Oj, där ser jag någon. Där ser jag någon. Nej, men du ska inte attackera. Du ska ta armor. Jag har kämpat med och här smötte så. Och sen dutt i dig. Tack. Här fick jag trä. Tack. Nu vet du. Nej, men nu kommer jag inte upp. Jag har utkik. Fint. Mina problem. Det är en kille med elytra som gick och dog nu, tror jag. Hejdå. Åh. Vad behöver jag? Behöver typ allt. Det var inte trevligt att känna dig. Mamihood. Så. Ja, men vi har en blö. Ja, jag hörde blö. Va, kan blö. Han TP? Han TP det. Vem är blö? Det är sån där en kylker. Nu, aha. Och så spyr han någonstans här. Men han TP iväg.
Nej, det tror jag inte. Men jo. Undrar om de kan skjuta så på sig själva och flyga iväg. Ja, det skulle vara kul. Fast de är han är blott. Under här nu, han vill inte bo där helt enkelt. Där. Ja, där bor han. Du får ta det lugnt där också. Jag vill inte flyga med en sån här igen. Nej, behöver inte. Men okej, nu fokuserar vi. Alla kommer ju dö innan vi hinner träffa dem. Ja, ah, där har vi en nisse. Ja. Där var en bra beskrivning. Där är du. Ja, det är en sån, ja. Nu ska vi se. Kim är bak här precis. Kom hit alltså. Så. Kom det UFO, finns det? Ja, här. Nu ska vi ta det. Det där var lite långt. Det mördar vi. Ja. Där nere har vi en jäkulja. Vår kompis är död. Nej, de skjutade på Davids tratt där. Eller UFOs tratt heter den ju. Träffa dem UFOs tratt. Den är död. Trattor. Men jag är doktor, så jag fixar. Men jag behöver ju veterinär till UFOs tratt. Ja, det är sant. Har vi veterinär på det här planet? Jag är veterinär! Fick jag väl göra mer armor? Eller är du modig? Skjuta! I challenge you. Jag vill mörda av den här endermanen. Hörru. Här. Nu är det ett fulblock. Ring. Du är frist. 9 järn på dig. Ta vara på den här situationen. Rädd jag blev. Bara check. Ja, jag sköt över dig. Det var en enderman som ploppade fram rakt framför ansiktet på mig. Ja, han bara zoomp. Där, nu vänta, det kommer någon kille. Han springer över. Nu vi tar honom. Fan. Hej. Där kan han stå tycker jag. Är ni fortfarande här uppe på berget? Nej, jag där nere ska finken. Ta en annan kille här. Okej. För jag vet inte vad vi ska göra riktigt. Ser ni mig? Ja, jag ser dig borta. Ja, jag ska ta en kille som ska gå. Ja, jag kommer. Spännande. Jag ska elda den. Får elda? Nu eldar jag! Nu jävlar ska vi elda! Vart är han? Nej, han står och slår mig! Jag fick inget ägg! Vi försvann! Svart. Där! Jim! Jag kom in! Fick in! Pow! Alltså, bakom dig, David! Ja, ah, där också! Det är ju en spamklick, men den tar jag lätt. Men, katten när vi handlar... Står Kim. Det går inte att funka. Nej, det dogade jag! Aj. Jag sa ju att du skulle göra byxor. Jag är doktor. Han är också spamklickare. Men, jävlar vad han slår! Ja, kan du dö eller? Nu dör jag snart, jag måste springa. Du, jag dör. Hejdå. Alltså hur gick det där? Vad han slog? Han ja, men inte... de dör ju aldrig snusksmuskar. Man kan ju inte, om man spamklickar så kan man inte ta så mycket skada. Nej, smusksmuskar. Ja, smusksmuskar. Hej spundlen. Titta inte på mig sådär. Ja, okay, nu står vi här och regenerar. Ja, precis. Regenerar. Ja, jag fick hejst. Jaha! Ja, just det, hejst. Ja, nu så slår de mot han sista nissen. Där borta. Jag eldar! Oj, det var jättedålig eld. Igen, det är zombie som bara jag var innocent standbyer. Oj, de är 3 stycken. Åh, de är 3! De teamar väl inte, va? Vet inte. Jo, det måste de göra. Men varför? Woho! Oj. Boom, goes to Kitty Cat. Oj, jag kan inte gå där. Oj, vad de spammar. Du, David, du är själv. De teamar. Ja. Nej, nu slår de. Nu är det kaos. In i kaoset. Eller låt kaoset ske. Jag vet inte. Jag går och hämtar en kaoskille här. David, du själv. Har vi en strategist? Vad heter det? Strategist! Det var ett under att jag inte blev ovän med en liten sån där kille där. Jag är död. En endur kille. Nej, UFO. Men... Kom igen, Kimmy. Du tar det. Wow. Wow. Det var min strategi alltså. Hopp! Men sluta vara skulker! Han är på din ö nu. Han är på min ö. In i eller med dig, min ö. Japp, det här är vad jag kan göra i livet. Alltså fy fan, det är så kört. Ge mig en kylker! Ge mig en kylker för satans gatan! Jag vill inte vara med! Ge mig en kylker! Jag hoppar in på kylken och flyg! Men jag ser inget, kan jag få tack? You need to believe, då! Jimmy! Nej! Det där var ett konstigt lag, får jag säga det? Ja, det får jag säga. Mm. Tack för att ni kollat, ha det bra allihopa, vi ses imorgon till ett annat! Hej!